Jan! Hallå? Kom till skogen. Jag orkar inte, det är tidigt på morgonen det är. Men kom till skogen, ditt jävla fetto! Hallå? Jag är här nu! Jan, du måste smiska ditt ass för mig. Hårdare! Det ska leka genom hela Sverige! Vad fan ska det här vara bra för? Va? Nej, det var bara lite kul grej jag kom på. Men nu, beskåda min skönhet! Malvin! Är det du som har kallat på mig? Ja! Jag är besviken på er i Malvin Studios. Ni beter er som lata svin. Varför laddar ni aldrig upp videos? Men det är så svårt nu för tiden. Vi har så mycket annat att göra. Familj, vänner, leva livet. Du, det skiter jag i. Ni måste kämpa hårdare. För era tittare. Det är dags att bli aktiva igen. Vad menar du? Jag menar att från och med nu ska ni ladda upp en video i veckan! Det blir jag bra. Hej då. Okej. Just precis. Från och med nu så kommer vi att lägga upp en video i veckan. Och det gör vi varenda fredag. Så inte lördag längre utan fredagar. Det blir nice. Det blir jättenice. Och för att kunna hålla takten på det här så har vi nu en helt ny serie som heter Malvin Studios på äventyr. Vilket är lite vloggliknande. Vi gör helt enkelt lite vad fan vi vill. Så varannan fredag så kommer det sketcher. Alltså vanliga sketcher då vi plöjar och gör lite vad som helst. Och de andra fredagarna, alltså varannan, så lägger vi upp en vlogg då. Malvin Studios på äventyr. Så att det blir först en sketch, Malvin Studios på äventyr. Sketch, Malvin Studios på äventyr. Precis. Vi har ju varit lite mindre aktiva på kanalen under en lång period nu. Och vi kände att vi saknar det här, så det är därför vi kör igång igen. Och mest av allt så vill vi egentligen visa vår uppskattning till er. Att det fortfarande finns folk kvar här, det är helt otroligt. Vi älskar er, det finns inget annat sätt att beskriva det på. Vi älskar det vi gör och det är tack vare er som vi kan hålla på med det här. Så nu, det här är våran present till er. Vi får syssla med det vi älskar. Vi får jättefin feedback från er och då blir vi ännu gladare och så gör vi er glada. Det är en enda stor cirkel av kärlek. Så, vi sätter igång med det här helt enkelt nästa fredag. Och så börjar vi loopa med det där då. Vi ses då, ha det bra. Hej hej.